De är det där, gott folk. Nu är det dags igen. Meta-video. Meta, vi ska läsa kommentarer på en kommentarsvideo som handlar om att du läser kommentarer. Vi kommer även läsa andra kommentarer också. Jag vill gärna ge ett stort tack till alla support du fått på sistone. Jag säger det igen, jag kan inte stressa dig nog över hur glad jag är över hur mina dagliga videos, även om de är fucking trash, vi sa dem. Men det är ju bra faktiskt, rymdvideosen och sånt är bra. Men jag har fått så mycket kommentarer, så mycket tummar upp. Vi börjar sakta men säkert stiga och det är kul att se. Så nu ska jag läsa lite kommentarer. Jag hoppas att ni tycker om det, jag vet att ni gjorde det sist. Om ni inte tycker om det och det konceptet inte, du vet, funkar, fine, då tar vi bort det, inga problem. Inga problem, låt oss börja direkt. Det var långt, den förra videon var ganska långt, men vi ska försöka hålla det lite kortare. Kopper, jag önskar att jag hittade din kanal tidigare. Det är content som du gör som jag saknade, tack. Ja, det är ett val, snällt sagt. Tack så mycket, Kopper. Och nu har vi även gjort det lite, som ni ser, mer, va? Vanligt folk, bra video eller något liknande. Idioter, först, bra videofesten. Gott är det. Bowie, sicken, bash, pop, chip. Om ni läser en kommentar så kommer ni snart få huvudet om ni tillkallat föreställningen stora läkare Basmati Kron. Du är dum i huvudet. Det har varit, fuck you. Det har varit väldigt mycket kommentarer. Jag kan inte svara på alla. Det var kul att du läser kommentarer. Det är väldigt många YouTube som man inte känner att man får sin kommentar uppläsa. Jag trivs på din kanal. Tack Anton. Bästa Polski, du är den bästa svenska YouTubern. Han har på hjärtat för syrupen donationsbomb snart igen. Och helt att se den genuina tacksamheten. Ta väl vara på det, ses vi på min stream framöver om du framöver så ofta jag möjligt. Du är för god kung. Gillar du köttbullar? Ja. Grattis till 2K, man. Bra video by the way. Tack Angelo. 32K, vi börjar närma oss 33. 48. Gud, det är ju fler sådana försöker kommentera när jag tycker att jag kan borde. Råkar det, grym. Vad fan har vi skrivit? Låt som en toppen idé. Grattis igen till 32K. Danke mein Herz. Herz så vad som är Z, tror jag bara. Jag ska göra det slut aldrig. Yeah boy. Det blir en lång video. Big up, Polska. Sjukt bra kanal. Don't stop. Kärlek. Hade varit bra idé med sådana videor varje söndag. Ja, nu är det söndag. Inte söndag idag, men spelar in ändå. Det blir ju inte varje söndag, jag kan inte göra det varje söndag. Superbra video, tack för att du uppskattar våra kommentarer. Givetvis, bullen. Det är så mycket kommentarer, det är så roligt att titta på. Man blir sjukt, man lär sig sjukt mycket av det, blir så sjukt fast i den videon. 2K subs, men de 32K är de bästa av de bästa, keep it up, man. Du är en av de bästa. Detta var kul, du visar återigen vilken underbar kille du är. Kram på dig. Yvonne, kram på dig. Eller ska du svara på min nya video, fantasibrut. Danke. What's up? Inte mycket. Ja, ibland så skiter jag punkt och utropstecken och sånt där. Mer sånt här, älskar att se mitt namn på dina videos, Supercat. Yeah boy! Du är på kameran igen. Goddammit! Du är bäst kan du whip it, köra Hunter Call of the Wild. Is done. Läs kommentarer, videon blir nästa video. Du har rätt. Fantastiskt trevlig video på det, så trevligt med sådana videor i veckan och månaden. Månaden har nog funkat. Faktiskt. Vad säger ni? En gång i veckan eller en gång i månaden? En gång i veckan känns lite för mycket, va? Go for it, Polski. Yeah. Jag har lovat mig själv att inte kommentera på ett tag. Tja, nu är det luftet brötet. Varsågod, Polski. Du är galen, mannen. Tack så mycket för din kommentar. Brutt. Bra video. Tack. Vilken surprise kul att du gör sån här video. Grattis 32 000 subs. Yeah, danke. Förlåt för att jag glömde till din på bussen 0. Han, det är ju fucking meta här, figgen. Idiot. Mannen dessa videos. Ove Sundberg. Bra video, fortsätt med det du gör. Mer rymdvideos typ om Proxima Centauri-systemet. Yes. Jag noterar faktiskt de här videoserna för att jag ska kunna göra dem framöver. Esla, det du gör och alltid gjort bro, keeper up mannen. Jag tror Vincent var lite dragen här. Ser du det igen? Streams och video dagligen. Big up brut, sjuk är du. Uff. Tack, Danny. 32K subs, grattis, ha en bra dag. Detsamma. Varje vecka, månad skulle vara nice. Det är lite som att summera vad som har hänt på kanalen. Fan, är det månad eller vecka? Lägger i järnbanken. Varje vecka blir lite tjötig, tror jag. Alltid trevligt med lite feedback även från dig. Om vad du gillar att läsa från oss och vad du ogillar. Så
någon video i månaden kanske var tydligt, kan bli lite tjötigt med en i veckan kanske. Mikael Hedqvist, Edenqvist, sa exakt det jag tänkte. 32 000 subspecialvideon. Jättekul video att göra. 65 kommentarer. Stort tack till dig, Polski. Ja. 81 grattis, jag älskar dessa klippar. Bli varm än i svenskottens sidan. Det är nostalgi på hög nivå. Ni som vet, har varit med länge, vet att jag har gjort många videos. Jag gillar att göra IRL-videos mest. Spelvideos är bra också, så länge jag får leka lite med dem. Ja, tack Bejan. Jag älskar Bejans visningsbild. Ärligt. Skapliga sommarkänslor man fick underbort. In the feels, Don Pablo. Det är dina gamla goda ironiska klipp som du gjort att man fastnat där. Ledsen om jag inte är sub med det. Men det är jag på någon annan kanal heller. Du håller flaggan högt. Hylfe uppskattar dig ändå. Det gör jag faktiskt. Man behöver inte vara sponsor på kanalen för att supporta mig. Kommentarer, tummar upp, sånt där är viktigt också. Siffror och sånt där är rätt så kritiskt för ens välmående när man håller på med sociala medier. För det är siffrorna vi lever på. Bättre siffror desto bättre, bättre feeling, va? Brute, tack för att du kom med. Varm feeling. Frösna bröst. Kör på bara, hörs. Ja, det gör vi. Fortsätt med det du gör. Rotknot. Gjorde, han gör fina tavlor. Eller hon, jag vet inte. Jag tror det är han. Magellan, helt awesome. Du är grym som helst på klipp och lägga till. Grymt passande musik. Tack för en underbar start på älgen. Tack för en underbar kommentar. Tack för alla goda videos och alla goda skratt. Du är helt underbar på polska. Ja, fuck. Där är right in the feels nu, gott folk. Jag ser fram emot att ha det med, Mr. K. Det är 2000, ja. Roger Persson. Ja, tack. Du är en god gubbe. Stort grattis till 2000 prenumeranter, tack. Danke, grattis Polski, tack. Så underbar video, grattis till från fasen till 32K. Du förtjänar mycket mer. Ja, och det kommer. Ja, så fint vilka minnen du har skapat. Kan inte annat än att hålla med. Monkey också med i en video. När jag och Matti Bum, Pei och Monkey åkte till... Dreamhack, du är kung, ja. Kungvideo, kungkommentarer, fucking chilla med dem. Vacker video, det är sannolikt fina ögonblick du har fått fram över åren. Bara fortsätt med det du gör, lyckas alltid briljera. Älskar dig mannen, fuck sake. Fuck sake man, fina ord, okay. Du förtjänar det så sjukt mycket, tack där youtuber. Tompas, ett visande garv, savage. Ja, tack Tompas. Grattis till 2K. Tack, känns som du igår nu. Känns som igår du nådde 10K och antar att tiden går fort, man har roligt. Det stämmer extremt. Jag har haft, alltså de här två senaste åren har gått så snabbt. Jag har haft så roligt. Jag har whippit med Peja, med alla ni i chatten när jag har streamat. Det har varit så kul. Du äger ju bäst. Ja. Tack. Du är bäst, tack. Björn K, vilka minnen man får återuppleva. Och var blyg, men du ska veta att uppskatta varenda sekund av varje video och stream som jag sett. Tack för att man fått vara med på den här resan. Hoppas den fortsätter länge, länge till. Du är fantastisk, även om du är blyg. Det är sant. Med blyghet är ju folk som inte pratar så mycket, inte kanske när jag streamar eller skriver i kommentarerna, utan de håller sig, de kollar på videorna och supportar mig så. Och det är jättefint. Jag uppskattar varenda en av er. Hej gubbe, du är en helt fantastisk person som är skarp. Du är så duktig på det, du är så glad att säga och kram på mig. Yvonne är fantastisk. Jag har sagt till Yvonne att hon är fantastisk många gånger. Jag hoppas hon inte, hoppas hon förstår det. En nostalgitripp så sa det som mysigt. Grattis till Toshi också. Så en god gubbe. Han har varit med länge också. Älskar dig. Ja, siktnick. Fantastisk video. Fiske fan. Fina fisken är det. Varför sitter man på polski? För att han är kungmannen. Kung av Edits bland svenska youtubers sedan han gör gullig och... Sedan är han görgullig och trevlig som fan hjälper till. No drama, no bullshit, just polski. Mitt vid. Fantastiska ord. Fan, de här har inte jag läst ens. Som du ser, inget hjärta på det. Det är, jag blir alltid så här. Om man verkligen tar sig en stund och läser igenom kommentarerna, vilket jag gör så gott jag kan. Men du vet, dagliga klipp, det är mer kommentarer. Mer kommentarer, desto mer saker att läsa igenom. Och när jag, det är nu när jag sätter mig ner och gör det här, den här videon, och läser igenom här, som jag blir alltid här inne. Stort grattis Polski, Antenice, tack själv. Team Figgen. Fan vad hård är det där då? Det var ett fantastiskt rufs. Figgen är god. En människa som är så glad över att få träffa och lära känna. Grattis, tack Linus. Mange, grattis, är du värd. Tack bror, jag vill tacka dig för att du fyller min dag med bra information och enormt mycket humor. Oavsett om du kör eget eller kör tillsammans med någon, lever du enormt härligt material, keep it up. Fan vad fint. Gör mig glad, det är sant. Jag blir glad. Sitcha, återblick i gamla goda klipp.
Du är grym, grattis 32K. Tack Sitcha, tack för att du är en del av klippen. För det är hon. Om ni är så här Sitcha, om vi gör bara scroll upp så. Där är hon. Sitcha. Hon bjöd med mig på den vinmässan. Känner hur alla sommarvideos snämmar sig. Jag längtar. Jag ska se till att få ut en hel del sommarvideos. Sommarkoppen kanske inte blir av. Jag, sist blev det en fucking failure. Fast folk tyckte om den då. De var ju ganska långa. Ännu en video som lämnat ett stort lin efter sig. Lite som dig. Mecke05, grattis. Polski, fortsätt med det. Tack så mycket. Grattis, Bruta. Danny, tack. Raka Twitta, tack för att du fyllde denna soliga fredagsmorgon med ett episk showreel. Älskar fiesta med slang. Ja. Saknar fiestan som fan. Älskar det. Summerar så gott som allt som gör att jag är här. Moddy 2, du är majstolt. Fan, är ju mod fortfarande. Donar är underbar också. Jag har varit med i en video. Grattis-videon, tror jag. Grattis, din absoluta legend. Du känner allt gott som mot dig. Laserbeam, tack så mycket. Laserbeam har varit med länge också. Och där gick fart i brallorna. Grattis till 30K, Adrian. Kung är du. Tack, Silent Wolfie. När jag tittar på den här klippen så ser jag fram... Så får jag fram max 30 sekunder vettig content. Här har du fått upp nästan 19 minuter. Ja. Helt sjukt man kan göra Windows Movie Maker ändå. Jävla chipsmonster. Hur långt har vi? Vi har hållit på länge nu. Fan, det går snabbt där. Azakis, haha, kul med lite återblickar. Man blir bara glad. Det ska stå bra svar på den här frågan. Tack så mycket, Brut. Danke! Niklas Lindgren. Lite som denna kommentar då. Det är sant. Fin kommentar. Grattis, det är så kul att se att du bara växer och växer. Älskar din YouTube-kanal. Tack. Fin smile också, ja. Gillar ni smiley? Ja, och finna ni i kommentarerna. Hallå, Polski, grattis. Tack så mycket. Pin me, please. Skärp dig. Jag har stor pimma med Chris Whippet. The Hunter of the Wild. Folk vill ha det. Inte så många kommentarer. 23. Vill du ha noll dislikes? Du har den fan, väl? Eller är det noll dislikes? Ni kan ju se det. Det är rakt om för mig här. Noll dislikes. Fint! Om det går. Har kollat på YouTube extremt länge och måste säga att du är en av de få jag tycker är extremt intressant och roliga videos. Ditt engagemang är riktigt kul att se och ditt driv får man vilja se mer av dina videos. Prenumerera på få kanaler och du är definitivt en av dem. Det är en sån kommentar som jag pinnar. För det där är tanke och är fin. Det är en jättefin kommentar. Gör mig glad. Helst ser du spela Call of the Wild. Välkommen till Jägarvärmen. Tack, Miss M Gamer. Måste fan köpa. Ser grymt ut. Finns det PS4 eller Xbox? Ja, det gör det. Heter det spelet igen? Gör en... Jag tror att... Ja, här står det till med. Om ni inte vet vad det är för spel så brukar det oftast vara med här. Adidas alla dagar framför Puma, säger jag. Men märket hunger behyr sig och föredrar hela Adidas. Ja, det stämmer. Mannen! Bara jag som läser. Jag har stor rumpa med krypipit. Jakt på G minst när Deer Hunter kom ut. Polska har redan börjat spara ut en redig mullet. Fucking. Fortnite Playgrounds med Chris Whippet. Jätterolig video att göra. Kul att spela om Whippet alltid. 33 kommentarer. Jag tror Chris Whippet. Det var vem som skulle vinna. Det var Chris Whippet som vann. Spoiler. Polski, tack så mycket för ditt stöd. Jag älskar era videos. Whippet är bäst, men ni är bra båda två. Ja, han är bäst. På det spelet i alla fall. Du kommer att vinna. Falskt. Lika bra. Det var bra. Whippet är bäst. Stämmer. Ännu en bra video. Härligt, roligt. Även om jag inte spelar Fortnite, kul att lyssna på till och med de bästa YouTubers som finns just nu. Grymt att se er spela. Tack för underhållningen. Medan en annan tog hand om disken. You make my day, bro. Ja. Man sitter till 2 minuter på ett 29-minutsklipp för att man ser på all reklam just because you're worth it. Patrik. Du är för god. Whip it. Bollskalet. Grymt jobbat, killar. Danke. Ni är ju jämnbra. Kanske vi är. Mycket efterlängtad video. Tack, Robin. Grym video, älskar den. Ni är båda bäst. Gott folk. Jag tror att vi avslutar den här videon. Vi avrundar nu för att den är ganska lång. Hur snabbt är ljusets hastighet jämfört med ett fordons? Den här videon var extremt nöjd över. Det var kul att göra den. Den har 35 tummar upp och en tumme ner. Det var 0 tummar länge, men det var någon som påpekade. Då kom alltid någon trycka tummen ner. För att de inte vill att det ska vara perfekt, va? Alla kommentarer är så jävla fina. Jag kommer ta med... Nu framöver, vi gör så här. Vet du vad vi gör? Jag har kommit upp de bästa kommentarerna. Så skriv verkligen de bästa kommentarerna ni har. Skriv det som ni verkligen känner är en fin kommentar. Jag har kommit upp det i en video. En gång i månaden. Låter bra, va? För en gång i månaden funkar bra. En gång i veckan blir för tjötigt. Så att... Tack för alla kommentarer. Tack för allting. Allt stöd. Vi växer nu.
Det är kul att ha med er. Och även om det här är mina main videos, så är jag väldigt stolt över dem. Tack vare er. Jag hade ingen kommenterat på dem, hade ingen likat dem, så jag hade inte varit så stolt över dem. Även fast många av dem är fina. Och jag uppskattar varenda en av er. Och jag kommer att läsa igenom era kommentarer en månatlig video. En video på en månad blir bra, va? Med de bästa kommentarerna från månaden. Så pinnar jag dem och snackar lite om det och sådär, va? Så tack för ert stöd. Tack för att ni supportar mig. Tack för att ni tycker om det här. Det betyder mycket. Så syns vi i nästa video som kommer redan imorgon. Ni vet hur det är. Den dagliga grinden fortsätter. Med quality content, gaming. Och vi ska testa oliver. imorgon tror jag. Ja, oliver ska vi testa imorgon. De här, vi syns i nästa video. Ta hand om er. Puss och kram. Hej då.